Är jag bild? Jajamän. Ser jag bra ut? Ja, det gör det. Det ser, jaha, det jag har fått det stora förtroende att lägga matta här. Ja, det har stort förtroende. Och du köps matta hos dig. Ja, ja, det gör det. Hos Max och det får Anna-Lena. Jajamän. Och det är mest för Anna-Lena skulle jag göra. Men Max är ju snäll på också. Ja, kanske är det, jag vet inte. Jag tycker att det går bra. Ja. Kan jag bara låna här? Allt så ljust och vackert för mitt minne står. Det står en stuga röd bland ask och lind. Och björkar bugande för sommarsvind. Och hagen där som Vilmars blommor gror, den stugan ägde far och mor. Tiden kommer ej igen, minnet lever kära. Fy fan vilken känsla du har, du. Jajamensan. Det är helt underbart. Man måste ha känsla för feeling. Det här är yrket. Jag har 50 år och 2 guldklockor. Vad är det, 57 och bärs? Ja. Lär du någonting eller? Jo, no. Jag tyckte väldigt... Jag vet inte. Du får komma på någonting jag ska göra istället. Jaha. Men det är klart, så blir det ju aldrig klart någon gång. Om jag skulle hålla det på. Nej, det är ganska inte. Jag hoppas att du lär dig någonting. Ja, det är ju det. Som du kan nytta av i, på el-tel. Precis. Jag hade hållit på att fråga. Ja. Många kvadratmatte jag lagt. Ja. Det är fotoplan, men jag funderar heller hur många mil jag gått på knä genom åren. På 50 år. Exakt. Jag kör här runt i Gävle kanske. Ja. Minst. 30-40 mil. Se finskogsflickan, hon dansar mörkögd, smidig och grann. Ingen har fångat hennes hjärta, ej hon bundits vid någon man. Hon jäckas med alla pojkar och sätter sinnen i brand. Men efter dansen flyr hon undan och går ensam mot skogens rand. Hon går dit myrarna då. Ja, och så skulle det sägas om det kom där att du törs på. Jag skulle aldrig tro det skära sig om jag åker upp. Men det skulle inte göra heller om det var i min matte, brukar jag säga. Men det är ju din matte, Max. Ja, vad sa du? Jag tänkte att man gör fel och så här. Men det har väl aldrig du gjort? Nej, det var länge sedan. Och det tar jag aldrig om för någon här liksom. Jo, vi gör ju fel liksom. Men från början var man ju nervös för länge naturligtvis. Ja. Så står och tittar som du då. Nu gör du inte ett tugg. Och skär det fel så blinkar jag inte på överens. Nej. Utan det är jag skär det fel. Nej, det gör jag aldrig. Det här är lätt. Ja, det ska vi vara. Jag tycker att det blir bra det här. Det här blir bra. Ja. Det här, jag saknar varje som säger. Då går vi igenom besiktningen och Anna-Lena. Ja, det är hon som är besiktningsman. Det är det som är. Ja. Hur tar du limma då? Ja, är det dags? Som har något namn, den som är hemma i sin stuga ute i finskogens djupa hand. Ja, nu är det så här att nu är det skilda jobb här. Jag har ju fått lära upp den här grabben. Och Max här. Jag tycker han är väldigt bra handlag. Det är klart det är väl snabbheten som... Lim torkar inom 2 timmar. Måste vara färdig med det här lite innan dess. Måste vara färdig med det här lite. Ja, det går bra.
han är Gaiko. Ja, men visst var det trevligt att prova. Ja. Tack. Det var ju så här det skulle gå till. Ja. Igen. Eltel, det är ju grekiska grejer. Ja, det är det. Ja, du kan väl ringa på en telefon, du. Ja, det är lite mer då. Ja, nu går jag ut, jag kommer till där. Nej. Går i mina ögons färg, lika blå som himmelen, är den stora kärleken blå violer till dig. Så du inte glömmer mig, för jag vet att vi två möts igen. All den kärlek du ger, utan att jag dig ber. Alla vackra ord och tankar som betyder mer och mer. All den värme jag får när jag ser att du ler. Och då känner jag att jag ger dig mycket mer. Och då känner jag att jag ger dig mycket mer. Jag tycker det blir bra det här. Det här blir bra. Ja. Det här saknar varmt som säger. Då går jag igenom besiktningen och analyserar. Ja, det är hon som är besiktningsman. Det är det som... Ja.